Boom, shakalakala, där ute i cyberrymden. Igår ringde en tant från Vänsterpartiet och började rabbla på. Hej, tänker du gå på EU-valet? Vad tycker du är viktigast på EU-valet? Bla, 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 bla. Jag sa till henne så här. Hörru du kan väl lyssna på min YouTube-vlogg. Den heter Munich Media Director, säger den här kommunisttanten. Det låter jobbigt. Varför skulle jag då sitta och prata telefon med henne? Det om något är väl jobbigt, eller hur? Ha? Så att, nej, jag pratar inte med henne. Men sen kom jag på, det kanske jag borde gjort. Jag kanske borde sagt så här. Hörru du, er kommunister tänker jag i alla fall inte rösta på. För att ni ville ju lämna EU. Men nu är ni ju ja-sägare på EU-nivå och vill inte lämna EU längre. Ha? Det kanske jag borde sagt. Ja, för att svara kommunisten det viktigaste, den viktigaste frågan i EU, den är ju lämna EU, eller hur? Och det finns inte en enda riksdags, ett enda riksdagsparti som vill lämna EU. Det finns, vad jag vet, bara alternativ för Sverige. Kanske finns någon liten variant också som vill lämna. Annars är det bara alternativ för Sverige. Det där är ju ett bekymmer, va? För det är ju så här. Även om alternativ för Sverige skulle komma in i EU och vill lämna EU, så hjälper inte det. Eller hur? För än så länge så bestämmer de ju ifall vi ska lämna EU i riksdagen. Ha? Så även om alternativ för Sverige skulle sitta där i EU och säga nu ska vi lämna EU, det spelar ingen roll. För det är i riksdagen de bestämmer det. Och de måste väl bestämma det två gånger dessutom, eftersom en massa blåsta partier har bestämt att det ska sitta i grundlagen, att vi ska sitta kvar i kedjorna. Så är det. Så att det måste vara i riksdagen. Men grejen är väl den här, om vi tänker efter lite. Ja. Den viktigaste frågan är att vi lämnar EU. Men viktigt är ju ändå att stå emot EU. Så står de emot varenda jävla fråga än så länge i EU. Ja. Eftersom den viktigaste frågan är i riksdagsnivå att vi lämnar EU egentligen. Ha? Mm. Så är väl den viktigaste frågan i EU hela tiden att stå emot EU och stå för Sverige. Ha? Vad som är bra för Sverige och svenskarna. Och inte att lämna bort vår makt och våra pengar hela tiden. Så länge vi står för att försöka dra tillbaka vad som är vårt, vad som ska vara vårt, till Sverige. Det är viktigast. Att sluta lämna bort vårat till EU. Och det blir ju många frågor det, eller hur? Men på sätt och vis är det ändå samma fråga. Men då får man ju kolla runt här.
vad är det för parti som mest står emot att vi ska lämna bort Sveriges makt och Sveriges pengar till EU? Ja. Jag uppfattar det som att det verkar som det är Sverigedemokraterna som kritiserar bortlämnandet av vårt mest. Av de som helt säkert kommer att komma in i EU. Eventuellt så kanske alternativ för Sverige kommer att stå mest för de frågorna också om de kommer in i parlamentet. Kommer de inte in, ja då är det ju ett bekymmer där, va? Eller hur? Då är det ett bekymmer. Så de jag vet kommer in, det verkar det ju som att Sverigedemokraterna står mest emot. De övriga riksdagspartierna, förhoppningsvis kanske inte alla riksdagspartierna kommer in. Det verkar ju som att Folkpartiet och kanske även Kristdemokraterna och ytterligare ett av de där partierna inte kommer in. Det vore ju jättebra, eller hur? Det vore ju jättebra. De är inget att ha ändå. Men av de riksdagspartierna som kommer in så är det ju helt enkelt så att de flesta bara vill lämna bort vårt. De som vill lämna bort minst och istället ta tillbaks det till oss står för vad som är bra för Sverige och svenskarna. Så verkar det ändå som det är Charlie Weimers vi ska lita mest på. Tänker du gå på EU-valet? Jag tycker nog ändå att det är en bra plan att göra det för att försöka stå emot den där skiten så mycket man kan göra. Och därför tänker jag gå på EU-valet. Skriv om det i kommentarsfältet och klicka på att du gillar och klicka på att du prenumererar naturligtvis, eller hur? Och skicka runt till vänner och bekanta och swisha gärna en peng. Det kan man inte göra i EU vad jag vet, utan bara i Sverige. Swisha till 0730 46 7053. Badum!